I följande avsnitt av Bettingtorsken står Jonathan Sagerfors för musik, producerar gör Daniel Svärd och Joakim Frey. Sitter du rakt i stolen? Mm. Fan vad skönt. Jag är egentligen inte med det. Det känns bra. Vi är igång. Jaha. Ja. Pang på rödbetan. Ja, det är det. Du, jag tänkte på en sak. Fan vad skönt det är att vara en helt jävla oberoende podcast. Mm. Vi kan prata om vad fan vi vill. Mm. Och vi får svära. Mm. Ja, men alltså så här, är det inte otroligt? Jo, jag lyssnar ju mycket på poddar själv och jag tänker faktiskt på det där. Det var kul att du tog upp det, för jag tänker på det varenda gång jag lyssnar på en podd. Mm. Alla i stort sett som jag lyssnar på i alla fall har ju sålt sina själar till, ja, spel, mycket. Mm. Det är också det här, det är mycket annat. Oj, och det är Elgiganten och vad de är bra och det är andra och det är... Alla är också så jävla bra hela tiden. Ja, och det är så har de en sponsor varje vecka. Först Claes Olsson, de är så jävla bra Claes Olsson. Ja. Så veckan efter, åh, vad bra Kjell & Company är. Ja, och jag tycker det är så fult för att, visst, om du vill finansiera och så här, men då kan du väl bara säga... Att den här veckan är vi sponsrade av företag X och Y. Och vi vill tacka er för att ni hjälper oss att finansiera podden. Inte sitta och stöna oss. Alltså det är ju bara så jävla falskt. Mm. Det har man ju aldrig handlat på Claes Olsson. En gång kanske. Och då tyckte de var jättedåligt. Ja, mm. Ah, fy fan. Alltså. Nej, men jag tycker det. Jag har bara varit funnit till att få med den här känslan. Alltså nu när man satt igång micken här så bara känns det så jävla gött att vi kan säga vad vi vill. Plus att vi säger ju fel. Mm. Ibland. Mm. En gång. Men annars... Och det är ju skönt för att det är ingen som behöver rätta oss. Egentligen. Och tycker de att vi är avskum och dumma och att vi pratar om inte bra grejer. Då får man mejla eller ringa till oss. Mm. Ja. Ja, men jag tycker hela känslan bara att... För om man skulle fråga de här poddarna som har 79 000 sponsorer per avsnitt. Det är ju, ibland är det ju längre tid av sponsorsnack än annat. Så ja, men det går ju inte att göra utan... Men det går. Mm. Det gör det ju. Det gör det ju verkligen. Och det är ju också det här att vi... Alltså det blir ju lite... Det blir ju lite en annan känsla också när man vet att... Alltså det vi gör det ideellt liksom. Vi gör det för att vi brinner för frågan och vi vill ju lära oss mer av själva problematiken men också att vi ska kunna hjälpa andra. Och det är det man får i en bekräftelse. Jag menar, de som drivs av pengar, för det är lite det jag ville prata om det med pengar just. För att vi har diskuterat det lite till och från. Så vi glider rakt in i ämnet pengar. Hur besatta människor är av pengar. Alltså inte... Alltså när du har pengar, vad tänker du? Ekonomi, pengar. Mm. Vad är din... Ja, det där har ju ändrats enormt mycket. Idag tänker jag så här att... Idag är det bara... Det var en ledande fråga också förresten. Besatta pengar. Men jag bara tänkte generellt, ta bort det liksom. Utan bara, vad jag får såhär, bli stressad, få ångest och vill göra något annat. Prata om något annat, faktiskt. Mm. Men jag menar, jag har inte alltid varit så. Utan större delen av mitt liv så har det varit tvärtom. Mm. Det är viktigt och man ska jaga och man ska tillväxt. Och, så att det har ändrat sig liksom. Det har du gjort. Mm. Men det är väl också att det kan ju vara att vi har ju kanske inte kunnat hantera pengar också. Det är väl också en stor grej till att man ser kanske pengar som något annat idag. Men man märker ju, alltså, men det spelar ingen roll hur mycket pengar jag har tjänat eller vad jag har haft eller vad jag har nu kontra vad jag har haft när jag växte upp. Och, jag vet, allt det här med just när det gäller just pengar är det så här, jag blir bara lite äcklad av det liksom. Så här att hur mycket som styrs av pengar. Alltså vi kollar alla de här som ställer upp. Man får säga vad man vill, men liksom okunskap eller vad kan det bero på? Varför ställer man upp för att vara ambassadör för spelbolag som många offentliga personer gör? Det har vi diskuterat mycket. Jag anser väl att större del handlar om pengar.
Och att det är det som styr. Jag såg den här dokumentären om Avicii. Den tragiska, alltså han gick ju bort nu för kort tid sedan. Och väldigt, väldigt tragiskt liksom. Ett musikgeni, utan tvekan. Och man såg i den här dokumentären som släpptes in när han var i liv, liksom hur människor runt omkring han, hur mycket de påverkade han till att kanske ta beslut som inte han egentligen ville, för att det var ekonomiskt inte bra för han. Mm. Och då är frågan, okej, men kan man inte bara göra musiken, släppa det som bara inte spelar någon roll, för han, alltså, man behöver inte sätta krav. Det är ju andra som vill tjäna pengar för att han ska göra på det viset som han har gjort, eller hur han ska turnera eller vad han ska göra. Och när man ser så här nu efteråt, och det här kanske är lågt, jag skiter i vilket, men just när de släppte familjen ut och uttalade sig också om det här med att han brann för det här med ett musikhjärta, och liksom, det känns inte som att folk tog ansvar i hans problem, utan folk var mer intresserade av själva den här success, alltså att det ska vara jättebra framgång och pengar då. De lyssnade inte på kanske hur han mådde, för det var ju ganska tydligt och det var många signaler som visade på att han inte mådde bra. Och sen också att jag läste att nu så ska de också publicera hans nya, alltså det som har gjorts. Och då känner jag lite såhär, varför det är liksom? Alltså, är det på grund av att folk vill tjäna mer pengar? Eller är det andra orsaker? Alltså det musiken som blir, för nu är det utan hans kontroll, och det är väl samma som konsten, alltså det finns tavlor och så vidare och det säljs ju, men det är ju personliga vinningar för människor som lever idag ju. Ja, verkligen. Jag är inte så insatt i att, jag visste inte om det här att det ska släppas musik från honom nu som är okänd hittills, men det kan de väl göra. Men då hade det varit snyggt att de, om de går ut och säger att vi kommer släppa det här, alla intäkter går till forskning om psykiskt illamående, eller på att säga. Men just att hans musik kan ju hjälpa människor ju också. För då kan man förstå det. Mm. Då kan man förstå att de släpper musik. Mm. För att det påverkar ju andra människor. Men tänk också då att folk vet ju nu att han har gått bort, och det största orsaken är det psykisk ohälsa. Mm. Och då är väl, rimmar väl kanske inte det, för det är väl här en stor del till att han gick bort kanske. Alltså just psykisk ohälsa, och på grund av allt det här med att det ska ut och det ska vara stort och alla ska veta om han och, alltså förstår du vad jag menar? Att det blir liksom så här, det blir en liten krock. Det var ju ett exempel, men det är också här, flera yngre personer, känns som att många inte vill liksom, många vill ju bli podcaster och youtubers, de vill vara med i Paris Hotel och sådana docusåpor, och söker in, det söks in fler personer där än vad det gör liksom till de här viktiga, kanske samhällsnyttiga sakerna, så som allt från läkare till jurist och till mycket andra bra saker till samhället, utan att man vill ta så här lätta genvägar på något sätt. Ja, men alltså folk tänker ju fel, för att, men vi snackat om några gånger att man måste ju börja i den ändan, alltså vad brinner jag för? Och vad kommer jag älska att göra varje dag resten av livet? Mm. Så det behöver inte kanske bli så, men man har den känslan i alla fall. Mm. Och så kör man på det. Och vill man kanske ha pengar, då kommer ju oftast det till slut. Om man jobbar hårt med något som man brinner för, man måste ju börja där i alla fall. Ja, men just att man måste förstå att någonting är kul. Alltså visst, det kanske är kul att vara med i Paradise Hotel. Jag har ingen aning, jag har aldrig varit där. Men många som har varit där och kanske blivit kända efteråt också, säger ju kanske inte att det var den bästa delen av deras liv idag. Mm. För nu har de gjort mycket andra saker som de tycker är roliga, och det är lite kanske skamset. Mm. Och det är så att man kan ju alltid komma in på något sätt i alla fall, om man vill bli framgångsrik och man har driv. Ja, men sånt är vi håller på med den här podcasten, och det är ju, det är ju för att vi tycker det är kul. Och det här har ju väckt nya intressen för kanske både dig och mig på olika sätt. Du vill att jobba med människor på ett annat sätt, då bryr du inte om pengarna heller på det sättet. Mm. Samma som jag tjänar jag pengar på det jag kommer göra framöver med att jobba med behandling och sånt. Jag kommer inte se till att det här är ju min drivkraft, då fördelar jag hellre så att jag liksom kan täcka och bara överleva precis som jag gör nu, och så har underhåller med det man har kul med nu, men pengarna kan gå vidare sen till någon annan som kan förvalta dem eller vad som helst. Mm. Eller man gör andra projekt.
just pengar, att det har som makt. Och det har också med konflikt, alltså det är så mycket konflikt i pengar. Det är konflikt i hela världen om pengar. Om man kollar i det basala i hushållen, vanliga samhällen, Sverige, familjer. Det blir liksom problem i familjerna. Det blir arvstvister. Det blir, det kan bli små konflikter av bara små skulder eller man har lånat det eller det andra. Så. Och det kan bli, det blir barriär och sedan för att kunna då ha en relation till sin familj på grund av att den här pengatvisten har kommit in. Mm. Jag pratade faktiskt just om det där med min mor häromdagen när jag landade in i Kalmar ett par dagar. Så pratade vi om, hennes telefon ringde och det var pappa som ringde och då började vi de prata om att det måste finnas, det måste vara förberett för att de eventuellt dör. Och hur ska det se ut med arv och fördelning och nu har jag fått inom citationstecken lite pengar av mina föräldrar och hjälp att betala skulder och så, och då ska det vara rättvist ifall de skulle dö. Så ska det bli rättvist till min syster och hon ska få lika mycket och man håller på liksom. Och då var jag lite inne på så här, men det är lugnt liksom, du behöver inte tänka på det där, det är jag och min syra, det löser vi sinsemellan liksom på ett rättvist sätt. Och så sa mamma då att ja, men pengar förvrider huvudet på folk liksom, värre än någonting annat. Och det är så, och det är ju sant, och det är sjukt att det gör det för att man, ja, något så värdelöst egentligen gör människor galna. Mm. Och ja, skapar konflikter med folk som man har stått nära och älskat hela sitt liv. Att det kan bli, ja, man pratar aldrig mer med varandra liksom, för att pengar, ja. Det är Ja, men det är så känsligt. Det här är bara liksom, alltså visst, jobbar man hårt och man tjänar sina pengar så ska man självklart bevara dem. Så är det ju för alla liksom. Men det är det här att det har sån makt. Det har makt i allt. Alltså, både för när man är familj. Och kollar man idrotten till exempel, visst, det styrs ju bara av pengar. Vi har ju diskuterat det tidigare ju. Du har ju varit så här, att du funderar till och med på skit och kollar på fotboll bara för att det är så mycket pengar. Mm. Och det är ju det, men den här kärleken som som kärleken från fansen, alla människor som tycker om det, blir ju dödad av just alla de här människorna som är giriga sponsor, vampyrer som bara ja, de är bara ute efter pengarna liksom. Och reklam, och det blir höga avgifter på se på tvn eller gå på matcher, och sen att till och med att sponsorerna med eller mindre kan ju välja och bestämma liksom vem som ska börja vara med, vara tränare i klubben eller vilka spelare till och med det kan vara. Att sponsorerna kan ha den makten. Och det är ju bara på grund av pengar. Och för ett år sedan ungefär så såldes Neymar till Paris för 2 miljarder. 2 miljarder kronor. En människa som skeppas in. Alltså det är ju handel också. Men det, visst är det liksom. Och så är det ju människor som älskar det, fans och människor som engagerar sig i det, både ideellt och allt möjligt. Om man kallar lägre nivåer, de försvinner ju. I offensen allihopa, de försvinner ju från det de tycker mest om och allt annat på grund av att det är för dyrt. Eller att de har ingenting att säga till om liksom. Ja, men det är inte länge sedan, om vi tar fotbollen, som man, de som växte upp, och det var den drömmen som fanns var ju att kanske representera stadens lag eller någonting sånt liksom, bära en tröja eller spela en match, och så sitter det släkt och vänner på läktarna och man är stolt över det. Det var liksom det som var drömmarna. Nu är det liksom, ja, det är den snabbaste vägen att bli snuskigt rik. Idrott. Men så är också samhället är liksom uppbyggt på hela den här konsumtionen, att man ska konsumera, ska köpa nytt. Så för att, alltså, människor har ju inte tid att njuta av sina pengar heller. Att liksom spara pengar, och prata om det här med arvstvister eller allt möjligt, att njuta av pengarna nu, du vet. Varför ska det ens komma ett arv, du vet.
res, njut. Kollar man till vissa andra länder som kanske inte har de ekonomiska förutsättningarna som vi har, så har de i alla fall extremt mycket mer kärlek till sina nära och kära. Då allihopa är nära, de hjälper varandra så gott de kan och de har det så bra ställt de kan ha det, men de har i alla fall en form av lycka, de har en kärlek, närvarande kärlek. Mm. Och här har man kanske då 17 iPads, 15 bilar, ett slott, men ingen relation till sin ursprungsfamilj eller man träffar knappt sina barn för man är ute på jobb. Alltså du vet, det är ju så jävla skevt. Mm. Jag har bara tänkt mycket på det där just med själva ekonomin. Jag tycker man ska göra det man tycker är roligt liksom. Tjänar man lite pengar på det, skitbra. Tjänar man mer pengar än vad du kanske behöver, ja, ge bort det till någon som du kan förvalta dem åt dig eller dela med din familj eller vad fan som helst. Mm. Det är min slutsats. Ja, men det var ju på det du tog upp i början där, de som väljer att göra och bli ambassadörer för spelbolag. Jag vet ju, om vi ska ta upp en person som jag har pratat många gånger om, men Patrik Ekwall då, som, och då vet jag att han pratade lite om att ja, han fick sparken från TV4 och det var ju så, de vill inte ha kvar honom. Och då brukar han försvara sig med att det är ingen som vet min situation och jag måste också ha in pengar. Jag ska också ställa mat på bordet och så här. Och det är klart. Men varför kan inte han nu till sommaren här till exempel, så kommer jag gå på stämpla. Mm. Det kan väl han också göra. Ja, men det har väl nästan alla människor gjort som har haft jobb och blivit av med det, eller företaget har försvunnit, eller man har bytt jobb och mellan jobben så har man väl en gått i arbetsförmedlingen eller någonting. Det är ju fullt normalt. Mm. Ja, visst. Så jag är helt rätt, jag instämmer på det. Man behöver inte sälja sin själ. Om man vet också om det är pengarna det handlar om, som då han uttalar sig i detta. Och det är pengarna som är drivkraften i detta. Det är liksom inte okunskap eller att man kanske egentligen visste vad man gjorde. Då säljer man ju sig själv. Ja. För det är ju ett problem med spel. Alltså det är ju, det är ju spelberoende. Det är de spelberoende livnär sig på. Men utåt sett så är det aldrig pengar, utan då är det spännande projekt och det här är en intressant satsning och en resa och ja. Jo, det, men ja, pengar. Vad har hänt annars hos dig? Vad är de sjunger ABBA? Mm. Money, money, money must be funny in a rich man's world. Okej. Jo, men så. De är mycket roligare än de rika. Ja. Än oss som sitter här och har tråkigt. Det känner du till. Mm. Nej, jag skulle vilja snacka lite om... Va? Nej, jag skönar. Sitter du och mumlar? Dollar is what I need. Just det. Dollar is what I need. Mm. Men det känns som att han som sjunger den är lite mer sitter i skiten. Känns han så. Bor i diket. Eller? Ja, jag tror hela texten går ut på det. Ja, en dollar. Kan ja, en få, dollar. Tycker jag. Nej... Jag hade egentligen en lite annan, men jag tar det här först för att det är så. Mm. Ja, ja. Allt är lugnt. För ett tag sedan så gjorde vi ett avsnitt där vi bjöd in kändisar. Mm. Att komma och ja, på ett rakryggat sätt prata om sina livsval och förklara för oss. Vi är ju här. Ja, men du menar de andra? Ja, ja, Sjöström och Slatte och alla vad det var. Ja. Och nu har det tillkommit två till som jag tänkte bjuda in här. Ja, okej. Okay. Live and Kicking. Ja. Anders Limpar. Okej. Okay. Som jag alltid har tyckt om mycket. Verkar vara en skön gubbe. Mm. Du minns ju Limpar. Ja, ja, visst. Ja. Everton, va? Everton, mm. Men framförallt Arsenal. Ja, just det. Mm. Knugen. Han har ju gått in nu, han ska ju köra under VM, ambassadör och expert för bettingbolaget. Det är inga jag är jättebekant med sen innan, men de ska tydligen köra någon slags webb-tv under hela VM. Mm. Och där kommer han att leverera sina speltips och hetsa igång ett och annat spelberoende tillsammans med någon slags expert där. Så då kan vi bjuda in Anders Limpar också. Ja, han är välkommen. Han är välkommen. Och sen har vi nästa Anders, Svensson.
som ja. Är lite mer aktuell då. Han slutade ju för ett par år sedan. Ja. Han är ju nu inne i, jag tror det är Paf. Man kan ju rätta om man har, tycker att jag har fel. Men jag har för mig att det var Paf. Det är en ganska ny reklam som går nu där han står och kickar lite boll. Och... Det är väl också med Kenneth Andersson va? Ja, det kan det nog vara. Kenneth ja, precis. Ja, bra. Så det bjuder in alltså Anders Lindpar, Anders Svensson och Kenneth Andersson. Och sen Alexander De Maulo och Gustafsson. Ja, men han var med på listan va? Nej, det var han inte. Var det inte det? Nej, så han pratade ju efteråt om det. Just det. Så om han ville komma hit och fightas i studion med oss så... Ja. Vi kommer ju förlora, men vi kanske kan ha ett gött samtal i alla fall. Den verbala kampen kommer vi inte förlora. Det vet man aldrig. Men de får komma hit i alla fall. Och varför inte alla fyra på samma gång? Blir ja. Ett gött gäng. Det ser vi fram emot. Ja, så är det. Och... Men då var det så här att när de, för några år sedan så Anders Svensson spelade ju borta i England i Southampton. Mm. Då hade han en kollega som jag inte minns namnet på nu som hade spelat på den tiden kunde man göra det. Då spelade de på, eller om det var svart, jag minns inte. Men de spelade på sina egna matcher. Ganska oskyldigt att typ första inkast och såna här grejer. Och tjänade själva pengar på det liksom. Anders hade inte gjort det, men hans kollega hade gjort det. Men då hade Anders uttalat sig och sagt så här. Spelbolag, det är ju citat Anders Svensson. Spelbolagen tjänar enorma pengar, så jag hade inte varit främmande från att göra det heller. Så länge det inte påverkade sportsliga, säger landslagsmittfältaren till Radiosporten. Tycker det är ett konstigt uttalande då, för att det är väl klart att minsta detalj påverkar ju det sportsliga. Om man skickar ut bollen över sidlinjen i andra minuten istället för anfall, så ja, det är ju själv. Det drabbar ingen annan än spelbolagen. De tjänar ju pengar ändå, kan man tycka. Jag skulle aldrig spela på något som skadar sporten. Och det här är en gammal, alltså typ 2004 kanske han gjorde den här intervjun. Men ändå liksom. Mm. Så att, ja, jag blir lite bekymrad där, för att nu börjar det bli... Alltså det börjar bli normaliserat och det börjar bli helt okej, känner jag. Att hålla på så här. Mm. Vad ska vi göra åt det? Ja, det är en bra fråga. Vi bjuder in dem i alla fall. Det är det första steget vi kan göra. Mm. Sen får vi höra om de vill vara med och prata med oss. Ja, och sen för det är väl ganska dåliga, som vi brukar säga här i ja. Podden. Men vi är något positivt i det hela när man kollar. Vi har ju snackat om det tidigare här under våra avsnitt. Det är ju att det skulle vara väldigt intressant och kul också om offentliga personer faktiskt ställer sig frågan kring just att inte ställa upp till spelbolagen. Som till exempel Charlotte Kalla gjorde. Mm. Där hon pratade om att folk måste ta mer ansvar kring just vad man ställer upp på. Mm. Och det har ju fått enorm spridning i vår community. Hennes uttalande kring det. Och det är fantastiskt faktiskt. Mm. Det är sånt kanske man behöver mer lyfta. Alltså att det är flera offentliga personer som faktiskt ställer sig upp och säger att visst, man kan göra reklam. Absolut. Men man får också tänka på vad man ska göra reklam för. Mm. Och vad det kan ha för konsekvenser. Mm. Eller vad det har för konsekvenser för det man gör reklam för, helt enkelt. Mm. Jag tror det är där man får börja. Mm. Sen så tror jag vi får köra på som vi gör. Mm. Generellt. Det är väl det bästa. Eller? Upplysa. Upplysa. Bilda. Men du, det är mycket som har hänt den sista tiden som vi inte har pratat om. Personligt för oss båda två. Mm-hmm. Har du snokat i mitt privatliv? Ja, det är inte så det är inte så långt att... Ja, nej. Får bara ta en snabb grej först då? Det känns som att det kan bli lite längre där. Så jag ska bara flika in det här med text-tv. Mm-hmm. Det saknar man. Men det finns ju kvar. Ja, men det är inte så att... man använder ju inte det på samma sätt. Eller jag använder inte det på samma sätt. Men det bara slog mig häromdagen att jag saknar den tiden. När det var text-tv. Jag växte upp så hade vi kanal 1, 2 och sen kom ju 4an på också det här marknätet. Så det var de tre. Och då, alltså, jag vet inte hur många skoldagar, alltså miljontals såg likadana ut för mig. Eller efter skolan snarare. Kom hem, oftast först hem. Man tog sig en macka
ett glas av boy kanske eller någonting. Och så satte man sig och körde lite text-tv för att uppdatera sig på läget. Och då är det ju sidan 300. Körde du text-tv? Mm. 300 har du ju sporten, där börjar det. Och sen fanns det ju ligorna, tabellen, målservice på 377. Ja, diverse intressanta grejer. Och det var ju där man fick sin information och saknade det lite grann. För att nu är det så, alltså text-tv faller ju bort lite i konkurrensen för att det finns så extremt mycket annat lättillgängligt. Mm. Men jag säger så här att man ska inte underskatta text-tv. Nej. Och ja, det var en lite annan tid, lite mer analogt och jag vet inte. Du vill gå tillbaka till, du vill gå tillbaka från utvecklingen. Ja. Alltså du vill liksom först med mobilen. Precis. Och så nu tillbaka till den gamla tjock-tvn. Tjock-tvn med text-tv. Ja. Och man minns att fyrans text-tv var ju kass. Det var SVT som... SVT var bra, ja. Det var fint. Vi hade ju... På sidan 370 kom ju alla skytteligor i de stora ligan. Mm. Och där krävdes det ett lite annat tålamod. För då kom ju först England kanske. Man skulle vänta in... Så tar det ju 10 sekunder. Mm. Det finns ingen stress. Då får man ju sitta i soffan och bila sin tid. Men det finns ju, ja precis, det finns ju fortfarande faktiskt. Om man vill använda sig av det. Men... Och sen så finns det ju mobiler som också har... Man kan ju gå in på text-tv med mobilen också. Ja. Jag tycker det är kul. Gör folk det? Är det väl någon de som gör liksom, text-tv? Ja, jag kan inte det. Jag använder inte det. Så. Mm. Men det finns nyhetsflödet ser man ju på telefonen. Mm. Så att du får antingen välja att gå framåt i utvecklingen och skaffa dig en smartphone i alla fall. Så du kan hänga med. Mm. Eller så får du skaffa dig en gammal tv. Just det. Så du kan knappa in här på. Jag ska fundera på det här. Gör det. Återkommer i ett senare avsnitt. Ja. Men du, vi kommer ju ha ett sommaruppehåll här nu. Mm. Och innan det här sommaruppehållet så har det hänt ganska mycket. Ja. Och jag tycker vi borde uppdatera varandra och de som vill höra på vad som har hänt. Mm. Men tar du tag i taktpinnen? Ska jag köra först? Mm. Jag tänkte attackera dig först. Du ska ju flytta härifrån. Ja. Ja. Just det. Ska jag börja med det? Kör. Mm. Nej, jag... Jo, jag flyttar ju nu snart tillbaks till östkusten helt enkelt. Kalmar. Mm. Är det som gäller. Och jag har ju sagt det är snart 10 år sedan jag lämnade Kalmar. Och jag har ju sagt hela tiden att där ska jag aldrig mera bo. Och nu blev det så då. Av olika anledningar. Men bara för att det här är ju en transparent och podd som man ska ju berätta om allt möjligt. Och det hänger ihop med att jag har fått ekonomisk hjälp av mina föräldrar. Och nu är jag helt enkelt, har mina skyldigheter riktats mot dem istället för bankerna. Så nu ska det betalas av pengar och då kommer jag göra det därifrån. Och... Ja, bo hos dem helt enkelt, jobba där, försöka skapa ett bra liv i Kalmar och se till att bli skuldfri så småningom. Så är det. Man vet ju aldrig vad livet tar en. Det är det som är så kul med livet, att livet är ju levande. Mm. Och det är ju inte statiskt, det kan vara väldigt dynamiskt. Och det är... Jag kanske har om kanske 2 år då när jag planerar att vara skuldfri så kanske jag har... 8 barn och 2 bilar och gift i Kalmar. Det vet man inte. Fan vad sjukt om du får 8 barn på 2 år. Ja. Då måste du träffa ganska många. Nej men jag fattar. Allt kan hända. Ja. Men nej. Ja. Men det måste ju vara med en ganska stor. Så jag känner ju själv personligen att det är ju ledsamt. Men samtidigt så är det väl en av de mest kloka besluten du kanske har gjort i ditt vuxna liv. Konkurrensen är inte stenhård. Men jag menar just att det är ju, vi är ju känt varandra liksom sen 2011. Mm. Det är många år nu. Och det kommer ju vara väldigt sorgsamt att inte ha dig nära. Liksom. Vi har ändå bott i samma stad under många, många år. Mm. Men podden kommer ju leva vidare fortfarande. Mm. Och det är jag glad över.
Men också att för din egen del så är det ju väldigt bra. Alltså det är ju tacksamt att den lösningen finns. Och att du också har fått ett jobb redan. Mm. Ja visst. Mm. Kom och hälsa på, för fan. Ja, du, både du och lyssnarna. Jag kommer att... Det är väl du och Nanne där nu? Vi kommer att uträtta stora saker tillsammans. Nu kommer jag, Nanne. Äntligen. Nej, men jo, man kan komma och hälsa på, men jag kommer att hålla till på Vasaskolan mitt i centrum. Alltså. Dra på med mina kommunala hastofflor och glider omkring där. Mm, skönt. Det är fint. Nej, men jag tycker också att det är faktiskt, det är mycket sorgligt på flera sätt. Alltså. Men... ja, vad ska man göra? Nu blåser vinden ditåt och då får man ta tjuren vid hornen. Ja, men du får ju hylla lite också. För en stor del av Göteborg har ju varit fotboll för dig. Mm. Så jag tycker du har ju en stor... Nu projektet med Inter Linné som jag själv inte är en del av, men du är ju en del av. Så jag tror du kan ju göra en liten hyllning till den gamla... För du kommer ju inte träffa dem nu. Mm. Om du vill alltså. Just det. Ja. Det är inte så igen. Då kör jag en sån här, just det, som alla har ju sett när Jarmo Myllys skulle tackas av uppe i Luleå 2011 faktiskt. Mm. Apropå det årtalet. Då var det ju pompa och ståt och fullsatt och ett jävla tryck och han hade hyllats och minnesvideo och stämningen höll på taket på att lyfta. Och så kommer han ut på röda mattan och ska hålla sitt tal och folk är taggade så de vet inte vilken dag det är. Och så går han fram till micken och säger tack. Och sen går han ut. Det är lite finskt sätt att göra det på, känner jag. Men nej då, såklart det har varit en härlig resa och nu blir det nya utmaningar. Men jag är säker på att Inter Linné kommer att ta 3 poängar även i fortsättningen. Ja. Ja, de löser. Men ja, mm. Otroligt. Ja, det är ju det där... I'm out. I'm out. Som Oster säger i Suicidan. Ja, men jag skulle säga också att... nej, men jag har ju varit en flyttfågel hela mitt liv. Och speciellt mitt vuxna liv har man ju rört på sig överallt hela tiden. Och, men Göteborg just har ju blivit ett hem. Alltså det har blivit mitt hem. Mm. Fast jag inte har någonting med den här stan att göra egentligen i ursprungligen. Så att, ja, det är lite konstigt. Det är sex år här nu i Göteborg. Men som Terminator säger, I'll be back. Just det. Ja, jag känner att jag har många likheter med Terminator. Så att jag är snäll. Lika hård med det nya frissan. Ja. Faktiskt. Skojar man inte bort. Nej. Ja, men då får du istället för att ta tag i taktpinnen, ta över taktpinnen nu. Ja. Vad händer hos dig? Jo, men det är väl en... alltså det som har hänt är ju... Jag pratar om det här med Inter Linné bland annat. Så avvecklar man sig därifrån och hoppade på sin utveckling i fotbollen. Mm. Tränarspåret som jag har varit intresserad av ganska länge. Och kommer... och fick ett... träffade Jan Julin i Azalea BK. Azalea, om inte någon som känner till det, är ju en av Göteborgs största barn- och ungdomsföreningar. Och de startade upp en seniorverksamhet förra året. Mm. Och vann division 7 och gick upp till sexan till detta året. Och jag kom i kontakt med han och snackade tillsammans. Gött snack och bestämde oss för att jag skulle... hoppa in och hjälpa till som assisterande tränare. Mm. Och det har jag gjort något tag. Och det har känts jävligt bra. Mm. Väldigt kul. Ett jättehärligt gäng. Och väldigt unga, duktiga spelare. Mm. Kul att träffa helt nya människor. Och lära känna nytt folk. Liksom. Mm. Och hitta liksom den här totala glädjen. Man ser ju liksom när yngre spelare spelar fotboll. Det är ju... faktiskt på ett annat sätt än när man är äldre. För när man är äldre så förväntar man sig väldigt mycket. Och glädjen kanske inte finns där på samma sätt som det kanske gjorde när man var yngre. Men när man då håller på med yngre personer. Nu är ju de ännu vuxna. Alltså seniorer. Så det är ju inte barn. Men de är väl i snitt på 20 kanske. Så här, 21. Mm.
Och man ser att de verkligen har kul och är väldigt, väldigt duktiga. Och man ser att det finns mycket ambitioner. Så det är kul att vara med och vara en del och hjälpa till och lära sig med det taktiska, hjälpa till att implementera mycket av sina egna taktiska eller alltså just hur man vill spela fotboll än så länge det är ju väldigt kul liksom. Så att det är lite där med träningen. Man tränar inte lika mycket, men nu har jag börjat komma igång lite mer också. Så jag kör lite träningspass tillsammans också. Så att det är skönt att man håller igång fotbollen också. Mm. Så man inte helt lämnar den liksom, utan jag kommer fortfarande att spela liksom. Mm. Men inte i det högsta. Där de unga stjärnorna spelar. Just det. Där platsar jag inte. Det är en generationsväxling helt enkelt. Ja, det kan man säga. Men du har varit här några veckor nu. Ja, det är väl en, exakt. Och fått in ett vinnare. Det är vinnare tempo nu. Vinnare mentalitet. Och de har kul och de vill vinna för varandra. Så alltså, det är skönt. Det är ett skönt gäng. Det är schysst. Ja. Du vet vad Håkan Hellström sjunger om Azalea? Azalea Dalen eller tycker du? Det är ju fritt för tolkning. Ja, okay. Man sjunger att i Azalea kan man inte undgå att bli kär. Nej. Det kanske är lite den stämningen jag har i laget. Det tror jag. Kärleksfull. Det tror jag. Men de har ju fostrat många stora spelare. Azalea, ungdomssidan. Alltså, de har ju fostrat Gustav Svensson, Samuel Amateus. Ronaldinho. Ja. Nej, men fan, det är ju några stycken. Det är väl... Inte Azalea en del i Slottsskogen, en liten oas där inne i Majvallen? Eller menar alltså Azalea Dalen? Det är ett område som heter Azalea i Slottsskogen här för mig. Ja, det är Azalea Dalen tror jag han visste till. Men det är ett häftigt men det, namn, det går ju ihop med GFF, Göteborgs FF. Azalea GFF har ju, det är ju samma liksom. Men nu har de startat upp en senior för Azalea då. Vart spelar ni matcher då om man vill gå och titta? Majvallen är ju hemma. Då tar man elvans spårvagn mot Saltholmen. Så kliver man av i Majvallen. Ja. Be there. Yes. Det är väl det som har hänt. Sen är det lite nya projekt som jag vill hinta med. Faktiskt. Men det kommer inte bli sjösatt förrän till höst. Mm. Men det är ett... litet projekt som jag höll på med. Okej. Okay. Jag kan berätta lite, men det är något som heter kommer heta Alea Liber. Mm-hmm. Det har ingenting med Azalea att göra, men det låter Azalea lite. Liber. Ja, nej. Mm. Alea Liber, det är latin för spelfri. Mm. Och är en det kommer till höst ska det finnas en linje som heter Allinjen. För att göra lite reklam. Och det är en öppen linje som är dygnet runt. Mm-hmm. Där man kan få råd och vägledning om man har spelberoende eller anhöriga som behöver hjälp. Och det kanske är mest akut då när man väl tar första kontakten. Så att, och det kan man göra via telefon och via sms om man inte vill direkt prata direkt. Utan man vill få kontakt eller via mail och så här. Men det kommer bli sjösatt till höst, så det är ingenting som är offentligt. Jag vill bara hinta lite om att det kommer hända lite saker framöver. Mm. Kul. Ja. Så vad är det med det? Det är det som har hänt från min sida. Sen är det skola hela sommaren. Mm. Och så är det fotbolls-VM. Mm. Och det ska ju du åka på. Jaha. Det är så jävla orättvist. Ja, det är det. Men... Är du taggad? Jag är taggad. Mm. Men jag tjatade ju faktiskt lite på dig att du skulle vara med. Men du bara sa talk to the hands. Nej, jag sa faktiskt talk to the ass. Because you look like shit. Ah, ja. Ja, det var ny. Nej, men det gjorde jag inte. Jag ska ju vara i skola ju. Mm. Nej, men jag ska dit och... jag kan ju säga då, det kan bli faktiskt, VM kan bli, vi har ju snackat lite om det här, vi var inne på det tidigare avsnittet, men man bara ska bojkotta den här pengakåta fotbollsvärlden. Men
VM är något speciellt alltså. Mm. Och vi var ju på EM för 2 år sedan och det var fantastiskt. Jävla kul det var. Det var kul. Oh. Men så känner jag så här, VM, jag berättade för morsan också helgen att det känns lite overkligt för att man har ju sett, minns från när jag var jätteliten, så har jag fått berättat för mig att det var VM 94, jag var 4 år så jag minns inte, men det var ju tydligen att man blev ju tvingad att sitta uppe och titta. Det var magiskt, jag minns det. Ja, och sen har man sett den här krönikan 170 000 gånger tror jag det är nu, och sen VM 02 och 98 om man minns, och så har jag sett då svenskar på läktarna som har tagit sig till VM och ser live, och det har känts som en ouppnåelig grej liksom, att vara på plats på ett VM, det händer ju inte mig. Men nu kommer det hända och det känns fantastiskt, och jag känner så här att när jag har sett den här matchen då är jag rätt nöjd. Mm. Faktiskt. Men det är ju det man vill uppleva, det är ju EM, VM och kanske en Champions League-final. Mm. Om Liverpool spelar. Jag känner mig helt fine med att inte se någon Champions League-final faktiskt. VM är något så här mytiskt. Men om Barcelona är i Champions League-final, vill du inte se det? Jag kan ha det och mista det faktiskt. Okay. Om Kalmar är en Champions League-final. Det förväntar vi oss att det händer ganska snart. Om Kalmar kommer, förlåt, till en Champions League-final, då lovar jag att jag är på plats. Men ja. Ja, men alltså, jag ska inte ta bara känslan. Jag förstår ju, alltså med EM, när vi bestämde oss för att åka dit, så var det ju, alltså det var ju så magiskt. Vi hade en sån här Europaresa också. Vi åkte ju tågluffar ju hela vägen ner. Mm. Och stannade vi också, vi åkte ju runt lite. Vi var i Amsterdam, vi var ju Tyskland, var vi ju övernattade. Van Gogh museet i Amsterdam. Van Gogh museet, det var fantastiskt. Och ja, men det är just hela den här stämningen när vi var nere i Frankrike där i Paris och valsade runt och skrek på varenda svensk vi såg. Mm. Andra sidan, är ni klara? Mm. Ett jäkla och umgicks mäktigt. Med motståndarna, irländarna hela dagen. Och spelade fotboll gjorde vi till och med mot irländarna inne i, precis vid Eiffeltornet där. Mm. Ja, det är magiskt. Jag kan tänka mig nu att ni kommer få det helt fantastiskt där och besöka Ryssland framförallt. Mm. Ja. Bara det. Det är inte varje dag man är. Nej, det är inte så att man har vägarna förbi. Mm. Jag kommer förbi dig, jag ska ändå till Ryssland. Det säger man inte normalt. Ja, precis. Att ta tåget till Sankt Petersburg. Ja. Nej, det blir häftigt. Och det är Sydkorea och den ska bara vinnas. Så är det. Mm. Spelar Ravelli fortfarande? Eller? Ravelli? Bra fråga. Mm. Bra fråga. Alltså, hyr in han. Ja, han måste ha med. Så att det blir med där. Som maskot annars. Ja, som Mats. Ja, shit. Är det något annat om du känner att du vill lyfta här innan vi går på ett litet sommaruppehåll? Ska jag tänka. Nej. Nej. Du ska ju tillbaka till kollet också ju. Jobba lite. Mm. Kommer du att hälsa på den? Jag tror inte det. Nej. Det är bättre att vara ärlig ju. Jag tror inte det. Ring inte mig, jag ringer dig. Jag tror faktiskt inte det. Nej, behöver inte. Nej. Vill du ta upp någonting? Jag tycker vi har fått med ganska mycket här av vad som har hänt faktiskt. Mm. Ja, nej, så jag känner mig faktiskt väldigt nöjd. Jag vill däremot tacka, och det har vi ju inte varit alls för bra med att göra. Eller, vi brukar ju vara ganska bra med det, men tidigare har vi ju gått igenom, eller i början av vår podcastande, så gick vi ju igenom varenda gäst som hade varit här. Mm. Som en sån här recap, eller vad man kallar det. Mm. Recap är det på engelska. Säkert. Återberättelse. Ja. Och det har vi missat. Men vi kan i alla fall säga tack som fan till allihopa som har varit med och berikat oss med sina historier och med sitt kunnande och att de har ställt upp med sin tid framförallt. Mm. Helt gratis. Mm.
så har de faktiskt varit med och hjälpt oss att fortsätta med det här jobbet som vi gör. Och att vi har fått fin feedback från många människor, och det uppskattar vi också. Mm. Verkligen. Tack så hemskt mycket. Mm. Men gött Daniel, fan ha... Glad sommar. Glad jävla sommar och njut nu för fan. Och går inte vi till final på grund av första matchen i Sydkorea, så det är ditt fel. Du har ett extremt ansvar i det här nu, det vet du. Jag kan säga så här. Alla som inte hoppar är en SAS-pilot. Just det. Okej, okay. Tack. Ha det bra.